Luta dig tillbaka. Slappna av i armar och händer. Se till att du sitter bekvämt. Gör dig redo för att rensa det som har varit. Lämna dagen, energierna bakom dig och välkomna läkekraften och ljuset att ta plats istället. Känn att du befinner dig innanför din skyddande bubbla. Med hela din kropp, med din energikropp, din aura. Varenda del av dig är innanför den här bubblan. Om du inte får plats så kan du antingen utvidga bubblan så att du får plats om din energi är lite spretig. Vi kan också ta ett djupt andetag tillsammans och dra tillbaka vår energi mot hjärtat. Så ta ett djupt andetag tillsammans med mig och andas in din energi. Dra den emot dig och när du andas ut vill jag att du landar i hjärtat. Andas in. Andas ut och landa med andetaget i hjärtat. Nu när du har hela din kropp och din energikropp innanför din skyddande sfär, din bubbla, ska vi öppna en liten lucka ovanför huvudet och släppa in ett lila renande ljus från kosmos. Det här ljuset ska få ta plats i våran bubbla. Det absorberar allt vi inte behöver. Och ta med sig det när vi om en stund släpper det ner till Moder Jord. Så låt det lila ljuset strömma in, virvla in runt omkring dig. Hela vägen ner till fötterna. Låt det komma in i varenda skrymsle och vrå. Och låt det även tränga in i din kropp, i din energikropp, i ditt sinne och i ditt hjärta. Välkomna det in genom ditt kronchakra på toppen av huvudet och känn hur det sipprar ner mot ryggraden. Och sen utvidgas och ta plats i huvudet. Näsa, öron, ögon, panna. Käkar och tunga. Rensar huvudet, hjärnan och öronen från allt som du har hört. Rensar ögonen från allt som du har sett. Rensar näsan från dofter som inte hör hemma här. Det lila ljuset fortsätter ner i halsen och lungorna. Fyller hjärtat. Absorberar allt som inte är ditt, alla känslor. Rinner ut i axlarna och armarna. Rinner ut i händerna. Absorberar alla smärtor som inte är dina. Rensar fingertopparna från känslan av andra människor, andras energier. Det lila ljuset rinner ner längs med ryggraden och fyller de inre organen. Rensar levern från ilska. Rensar magsäcken, tarmarna och njurarna. Rensar mjälten, binjurarna, könsorganen. Rinner ner i rumpan. Ut i låren och knäna. Vaderna, vristerna, fötterna och tårna. Tills hela du uppfylls av det lila ljuset. Medan du sitter i en bubbla fylld av det lila ljuset. Nu vill jag att du lägger ditt medvetande i slutet av ryggraden. Släcker ner din svansrot. Låter den växa ut om det är första gången. Använd dina hjärtslag eller andetag
för att låta det växa, bit för bit. Svansroten sträcker sig ner under underlaget du sitter på. Genom huset du sitter i och marken som huset står på. Genom grundvatten och berggrund. Djupare ner i Moder Jords inre. Tills du kan förankra din svansrot i hennes hjärta som dunkar i takt med ditt hjärta. När du har förankrat din svansrot i Moder Jord lägger du fokus och medvetandet vid dina fötter och fotsulor. Och låter dina rötter från fötterna, höger och vänster fot, sträcka sig samma väg ner som svansroten genom underlaget du sitter på. Genom huset du sitter i och marken som huset står på. Genom lager på lager av berggrund och grundvatten sträcker sig rötterna hela vägen ner. Till jordens inre och Moder Jords hjärta. Hjärta som dunkar i takt med ditt hjärta, som pulserar och ger jorden liv. Du förankrar dina rötter i Moder Jords hjärta så att du nu har tre rötter fast förankrade. Det är genom de här rötterna som vi kommer att släppa det lila ljuset alldeles strax. Och ge det till Moder Jord för transformation, återvinning. Energi försvinner inte, men den kan omvandlas. Så släpp taget om allting som inte är ditt. Känslor, ljud, visioner och syner. Kunskap och vetskap som inte handlar om dig. Dofter som har stört eller givit klarhet men som inte längre behövs. Vi börjar vid toppen av huvudet. Och med våra andetag kommer vi att släppa och låta det lila sjunka som om vi är i vatten. Så bit för bit kan du föreställa dig att du lyfter huvudet ovanför ytan. Eller att du sitter. Din bubbla är ett badkar. Och bit för bit så dras proppen ur. Och vattnet försvinner neråt. Neråt, det lila ljuset försvinner neråt, neråt. Vi tar några djupa andetag tillsammans för att åstadkomma detta. Vi börjar med att tömma på det lila ljuset runt huvudet och inuti huvudet hela vägen ner till nyckelbenen. Så ta ett djupt andetag och när du andas in, när du andas ut så släpper du och låter det sjunka. Andas in. Andas ut. På nästa andetag tömmer vi hjärta och lungor, armar och händer. Och utrymmet runt omkring ner mot solarplexus, strax under bröstet. Andas in. Andas ut och släpp. På nästa andetag ska du släppa det lilla ljuset i ryggraden och magen hela vägen ner till naveln. Och även utrymmet runt omkring inuti bubblan. Andas in. Andas ut och släpp. Du blir medveten om att det lila ljuset nu bara når dig till naveln. Hur din övre del av kroppen känner sig fri.
På nästa andetag ska vi tömma resten av magen och rumpan ner genom svansroten och ge det lila ljuset till Moder Jord. Andas in. Andas ut och släpp. Och med nästa andetag tömmer vi benen och fötterna genom de rötterna. Andas in. Andas ut och släpp. För det sista andetaget för att tömma ska vi tömma resten av bubblan på allt som finns kvar. Av det lila ljuset, föreställ dig en propp i ett badkar längst ner i bubblan och se hur du virvlar ner när du släpper och sen försvinner ner till Moder Jord. Andas in. Andas ut och släpp. Och bubblan är tömd. Det enda som finns inuti bubblan är din energi, din energikropp, din fysiska kropp. Dina tankar, dina känslor och det du vet om dig själv. Vi ska ta ett till andetag för att verkligen rensa kanalen från huvudet till rumpan och släppa det som finns i kanalen. Föreställ dig din ryggrad som en rak kanal. Ganska bred i omkrets och diameter. Hela vägen upp från kronan ner till roten. Och du tar ett djupt andetag. Du andas in. Och när du andas ut tömmer du kanalen ner till Moder Jord. In. Och ut. Bra. Innan vi går vidare vill jag att du antingen tar upp en sticka eller föreställer dig att du håller en mellan händerna och blåser ut det du inte behöver, det som kanske finns kvar, tillsammans med mig. Vi håller stickan mellan våra fingrar, sluter händerna runt den så att den ligger i lä. Vi tar ett djupt andetag och andas ut det allra sista vi behöver släppa. Andas in. Andas ut det du inte behöver. Vi låter stickan symbolisera det vi har släppt. För att hedra det och sen bränna. Vi för stickan mot elden. Låter den brinna ut i en liten snäcka. Stickan brinner helt nu. Den krymper upp. Och svartnar. Nu lägger vi åter fokus på toppen av huvudet och den här luckan där vi släppte in det lila ljuset. Vi ska nu istället släppa in det vita ljuset alldeles, alldeles snart. Men innan dess så vill jag att du lägger en hand på hjärtat. Gärna vänster och lägg höger ovanpå så att du sluter din energicirkel. Ta några andetag och lyssna på hjärtat. Känn hjärtat slå under dina händer. Kom ihåg att Moder Jords hjärta slår i takt med ditt. Låt fokus sjunka från hjärtat till fötterna. Hela vägen ner till Moder Jords hjärta via rötterna.
Och välj en färg, grön, röd, brun. Gärna färgen av Moder Jords röda blod. Och låt det här röda blodet fylla dina bubblor, din bubbla, fylla dina rötter för varje hjärtslag och andetag. Välkomna Moder Jords energi och hennes kraft, hennes läkekraft. Låt den fylla rötterna. Välkomna den in i fötterna. Och låt den också komma in genom den här lilla kroppen som vi föreställde oss för en stund sedan. Och låt den fylla bubblan omkring dig samtidigt som det fyller dina ben, knän, vader, rumpa. Moder Jords kraft och energi fyller även svansroten så att du sitter i hennes kraft, fylld av hennes kraft upp till naveln. Välkomna den in i ryggraden. Låt den ta plats och fylla magen och de inre organen med ny kraft, med stabilitet och trygghet. Låt Moder Jord hålla dig utifrån och in, inifrån och ut. Det röda omkring dig når upp till bröstet när hjärtat fylls av Moder Jords kraft och energi. Lungorna, axlarna, armarna och händerna. Det röda omkring dig når nu upp till nyckelbenen. Du tar emot hennes energi i halsen, käkarna, tungan, händerna, näsan, öronen och ögonen, pannan och kronan. Och du upptäcker att du är omgiven av det röda blodet, den röda kraften hela vägen upp till kronan och till den här luckan ovanför huvudet. Du släpper händerna från hjärtat och låter dem vila i famnen med handflatorna uppåt. Och vi släpper in ett vitt läkande ljus från kosmos. Den energi som vi kan kalla för prana eller ki, reiki eller helt enkelt livskraft. Vi välkomnar den in i bubblan precis som vi gjorde med det lila ljuset för en stund sedan. Men det går snabbare och lättare och mer lekfullt att ta emot den här energin som kompletterar Moder Jords. Det röda och det vita bildar en rosa kraft som står för den gudomliga, villkorslösa kärleken och läkekraften. Du välkomnar det vita ljuset in genom ditt kronchakra och fylls av den här rosa blandningen av vitt och rött, av spirit och Moder Jord. Ett andetag i taget, ett hjärtslag i taget, medan du låter det vita ljuset vibrera ner, fylla pannan och ögonen, öronen och näsan, käkarna och tänderna. På vägen ner så fyller den ut alla tomrum. Den fyller ut överallt där vi släppte någon annans energi och någon annans smärtor och läker de platserna inom oss, oavsett om de bara hade blivit hål eller sår. Så när du känner att det vita jobbar lite extra, låt det göra det. Låt det ta plats och låt det läka. Välkomna det vita ljuset ner i halsen, axlarna och lungorna, hjärtat och händerna. Låt det fylla armarna och fingertopparna. Kanske känner du en liten vibration eller en annan annorlunda känsla mot fingertopparna och handflatorna. När din egen läkeförmåga
återigen väcks och stärks. Ta emot det vita ljuset i din ryggrad och låt det sippra ut i magen och de inre organen. Låt det sjunka ner, ta plats i rumpan och svansroten. Låt det rinna ut, rinna ner i låren, knäna, vaderna, vristerna och fötterna och rötterna. Tills du är ljus som badar i ljus. Och glöm inte att låta det vita ljuset läka och stärka dina försvar, ditt immunförsvar, alla slemhinnor i kroppen, alla nerver som lugnas. Huden, det fysiska försvaret mot sjukdomar. Energikroppen, din aura. Låt det vita ljuset fylla din bubbla och stärka dig inifrån och ut, utifrån och in. Känn hur Moder Jord och Fader Himmel möts i hjärtat. Hur hjärtat dunkar tryggt och stadigt. Och hur energiflödena är sunda och fantastiska. Hur energierna flödar fritt mellan huvudet och hjärtat, mellan rumpan och hjärtat och fötterna och rumpan. Till och med mellan huvudet och fötterna. Vi ska nu ta några djupa andetag för att komma tillbaka till här och nu. Så att du kan fortsätta din dag eller kväll. Vi ska börja uppmärksamma våra sinnen på rummet omkring oss. På den ordinära verkligheten som vi har runt omkring oss. Ta ett djupt andetag och känn doften i rummet. Och när du andas ut vill jag att du vickar på tårna. In. Och ut. Kanske sträck lite på benen och känn underlaget du sitter på. Ta ett djupt andetag och känn smaken i munnen. Och när du andas ut vill jag att du flexar ryggraden och rullar axlarna. In. Och ut. På nästa andetag vill jag att du sträcker upp och ut armarna och händerna och fingertopparna. Riktigt sträcker på dig. Och andas ut vill jag att du känner med fingertoppar på hud och kläder. Andas in och sträck. Andas ut och känn. På nästa andetag ska vi väcka hörseln. Så vi tar ett djupt andetag tillsammans, håller andan och räknar till tre. Och när vi andas ut vill jag att du lyssnar på ett ljud utanför min röst. Andas in. En, två, tre, ut. Gör om samma sak och andas ut genom näsa och öron. In. En. Två, tre, ut. Och lyssna. Nu är det dags att komma ihåg hur rummet omkring dig ser ut. Kom ihåg så mycket som du kan. Kom ihåg ett föremål som du kan fästa blicken på när du öppnar ögonen. Vilket föremål som helst. Andas in och förbered dig mentalt. Andas ut. Öppna ögonen när du är redo. Fäst blicken. In. Ut.
Tjingeling.